Imorgon så fyller min dotter 6 år. Det är en stor dag. Hon har en löst hand. Och vi ska ha häxtema på kalaset. Och en av mina vänner har lovat att komma och häxa lite. Det ska bli jättespännande. Så alldeles strax ska jag börja att dekorera lite marshmallowsklubbor med svartvit choklad. Svartvit choklad heter det. Candy någonting. Som är svart i alla fall men smakar som vit choklad. Men jag tänkte att innan behöver jag lite kaffe och då kan jag ju faktiskt prata med dig om det här med att vara kreativ och hur svårt det kan vara och hur man kan träna upp sig att bli bättre på att göra de där grejerna som man vill göra som är just i den lite mer kreativa delen. Det är så himla lätt att komma med ursäkter. Jag har ingen lust, jag har ingen ork, jag är så trött, jag kan inte börja, jag vet inte vad jag ska göra, jag har ingen idé, jag har ingen, alltså det finns ju jättemånga olika grejer som man kan säga för att ge sig själv en ursäkt att inte göra det man egentligen vill göra. Förhoppningsvis vill man ju göra det, annars så ska man ju bara strunta i det. När min dotter var lite yngre och jag kände att jag hade tappat bort min egna tid med pennor och penslar och liknande, så bestämde jag mig helt enkelt för att jag måste ta tag i det här. Det är inte okej att det går flera veckor utan att jag har ritat någonting. För jag älskar att rita och det mår bra av att rita. Och då ska man göra det. Sen kan det vara så att det inte alltid är rita jag gör utan jag kanske går loss med en limpistol på någonting. Eller målar med möbel eller håller på med lera eller så. Men det är i alla fall någonting kreativt. Så jag bestämde mig för att när Evelina var nattad varje kväll, även när jag inte hade någon lust, även när jag var alldeles för trött, så gick jag upp till min ateljé, satte mig där i 30 minuter och var kreativ. Och sen var det inte så här att det måste bli något bra. Utan det kunde bli de mest märkliga grejerna som jag faktiskt sen slängde för att de var så pass dåliga. Så att jag inte kände att det var någonting jag ville ha kvar. Men genom att göra så här om igen, och jag säger inte att man behöver göra det varje dag, så tränade jag upp mig själv att börja vara kreativ. Så att istället för att det liksom är en startsträcka som är så här lång varje gång man ska starta upp ett nytt projekt eller en ny målning eller en ny teckning eller så, så blir den lite mindre och lite mindre för varje gång. För att man lär sig hur man fungerar och vad man behöver göra innan och hur man ska tänka innan. Så att till slut så har man det liksom bara i ryggmärgen. Så man sätter sig ner, man tar sin penna och man börjar göra. Jag har ju ofta lister på saker som jag tänker, det här skulle vara kul att rita någon gång. Det underlättar ju, för då när man känner att, ingen inspiration alls. Ja, men då plockar man upp sin lista, kollar, finns det någonting som jag känner skulle vara kul idag? Och så kan man rita det, eller vad det nu är man gör. Så mitt tips till dig är att träna. Träna. Och genom att säga att jag bara hade en halvtimme gjorde ju att jag också visste att om jag inte gjorde någonting under den här halvtimmen utan bara satt och tittade på mitt papper, ja men då var ju tiden bortkastad. Men det var också så att om jag kom igång med någonting och kände att wow, det här är så kul, jag har flow, jag vill fortsätta, ja men då får man göra det. Om man har tid såklart. Så därför la jag ju det sist på kvällen liksom, så att man inte hade någonting som man skulle göra efter. Nej hörni, nu måste jag faktiskt sätta igång och dekorera marshmallows. Hoppas ni tyckte om de här tipsen. Ha det bra, hej!